När kompisen gick ut, utan då blir det lite het. Den söker de där dörrarna lite. Så att jag tar den på lite mindre gång. Och jag gör så, också med den unga hästen, om jag hamnar i det här att hästarna är lite nervösa eller inte riktigt får dem att fungera, så går jag in i en hörna. Så att jag får två väggar. Och då blir hästarna tryggare på att man använder en hörna istället. Så. Jag ska visa ytterligare lite grann. Jag kan höja det högst upp. Men det rekommenderar jag stilla. Bara för att ni ska få se att när töven inte drar i den här underhalsen, hur hästen kan få lite bättre takt. Nu får man inte ta upp dem för tidigt på den inre töven förrän de för den hästen vill kanske dra lite emot i handen, så blir det så att den inre töven får hästen att ge efter i halsmuskeln. Så där, då kommer takten med samma. Så när underhalsen gör lite motstånd, så plötsligt så blir hästen mycket taktmässigare. Och det blir inte lika het. För när inte den kan skjuta på underhalsen, så blir hästen betydligt taktmässigare. Och till och med ska få driva den. Det är skillnaden. Så att man höjer innertöven så att jag känner att det ger efter. Och då drar inte hästen i handen när den stannar. Det är lite principen. Men jag tycker det är lite tidigt, men nu gör jag det för att ni ser här så kommer muskeln fram i halsen. Hästen hittar sin takt. Och hästen blir lugn på en gång. Så att när hästen går emot i handen så kan det lätt bli att hästen lägger sig på. Och det här är ett sätt då att avhjälpa det. Så har man en häst med en låg halsansättning, att halsen sitter väldigt lågt ner. Den här är inte så farligt, men att det är djupet här mycket i halsen, så får jag också mycket motstånd i handen. En fråga. Kan man börja, när det börjar... Ta mikrofonen, Sanna. Ja. När man börjar med arbetspassen, kan du sätta innertömmen på det sättet? Inte så högt där. Nej. Ja. Alltså hästen måste bära upp innan jag går uppåt med tömmarna. Jag får inte börja här uppe. Utan jag måste bilda mig en uppfattning om hur hästen är för dagen. Alltså hur hästen skiljer från dag till dag. Ja. Sen ska man byta sida då. Ja, det är för tidigt, ja. Ja, det är alltid, precis. Just det, när var det gränsen? Hur mycket ska jag acceptera att hästen går emot? Alltså, tömkörningen har ju den fördelen att man behöver inte vänta för länge. Och det kan vara så att jag tar upp den hit upp några gånger. Och så upptäcker jag, eller man har blivit fin, så kan jag gå ner lite igen. Man fastnar inte. Ja, så att man ska följa hästens